sitta på bordet. Hej! Hej! Agneta heter jag. Kim. Och det är jag som är Tore. Hej Kim. Hej! Bor du här? Det visste inte jag. Jag visste inte att du kände Maria. Ja. Förresten, har du gjort SO-läxan som vi... Nu måste vi äta innan kycklingen flyger iväg. Kom. Jag känner igen dig. Du går i Björns klass, eller hur? Jo. Men hur känner du Maria då? Ja, vi möttes på krogen för ett tag sedan och jag hjälpte Maria hem för att hon hade druckit lite för mycket. Men nu måste du skämta, för Maria hon dricker ju faktiskt inte. Nej, men hon har ju lugnat sig så vi blir tillsammans. Tillsammans? Vad menar du nu? Ni är två tjejer? Två tjejer kan ju inte vara tillsammans, eller? Jo, det kan de väl. Vad säger du? Är du så? Men var inte löjlig nu, det är väl klart att hon inte är... Du Kim, är du sån? Ja. Kim, kan du följa med mig ut i köket, är du snäll? Ja, bara följ med. Det var det här jag ville prata om. En sak ska du ha klart för dig. Rätt åt dig, du tog din tjej. Acceptabel. Herren tillåter inte detta, och det tänker inte jag heller. Varför sa du inte åt dem? Varför sa du inte att vi är tillsammans? Jag tänkte... Ja, men jag kommer in till för att jag ska brinna.